Det känns inte som det finns så många sådana här jävlar att välja på. Vad fan, man kunde ju rolla ju. Prova att köra en gammal yxa. Åh. En gammal yxa. Gammal yxa. Fuzzy wuzzy. Gammal yxa. En gammal vippe. En gammal... Öker på rank? Nice. Fem ut en ax. Gammal yx. Time for a reenactment! Spare my cubs. I beg of you. I was created for one purpose. En gammal tinka. Är det nästa runda man får 6 guld eller är det nästa, näst nästa? Hur ska jag veta det? Har du inte koll? En gammal ras. Jävla spitzelback ju. Två jävla yxor alltså, fy fan. Not even worth. Gammal knight. Fuck it, vi levelar upp. Va? En Iron 5, gammal Iron 5. Det är 10 vippar. Without the children of light, my strength is not enough. Döda min vippa. För fan vad han bankar. Jag är väl... Jag är gammal Ursa. Ursula vet. Ursa vet du, bankar av mig. There is no team in Axe. Är Bristol backgården? Jag vet inte, de verkar göra satans mycket damage eller? Gammal frys. Great King. Vrattekun. You know it. Att bara ha 3 gubbar inne alltså. Jag har bara 2. What the fuck? That's not brotherly. Tar det blå åt. Han hade 4. Target
gammel Omni Knight. Omni Knightus. Jävla purge vet du, börjar med 600 HP. Fan, jag har inte något. Man har massa sina HP nu igen. En gammal purge. Jävla fy, så. Ursula. Oj, jag glömde att förleta min sol. Han får. Han får. En gammal snipe. En gammal snippa. En gammal antimagi. Nej, så nu är vi level 4 vet du, nu jävlar ska vi ha goa items. OP Omni Knight alltså. En gammal rys! En gammal AK. Gammal ack. Afghani. Den är nice. Min fan, vet du att alla mina gubbar gör ju deeps asså. Really nice asså. Gammal Omni. Den där hade ju varit bra. Gammal Urs. Vad menar gubbar? Jag är bättre på honom än oss. Jag menar tanks. Jo då. Vad är tanksen? Vad
Så kan vi bli shoppen en gång till på tåget. Jag mötte Elman. Nice, Ursa för fan. Let's fuck it. Jag ska dra upp shoppen igen, fuck it bro. Max level shoppen. I don't give too many shits bro. Bankdam. Mega kill. Min yxa gör ingen damage dock, men en tank. Zeus gjorde 2000. Snippan 800. Nice. Det man tappar HP så jävla fort, tycker jag. Ja. Det gör man. En vrattkung vet du, för vad det blir då. En vrattking. Han säger då, vrattkungen då. Eller, han lever. Vrattkungen lever. Jävla shadow kör man fram till typ 12 jävla wolves. Jo, eller Urosa mot Brysselback, jag vill. Jävla Urosa. Är det värt att Agnima Shard? Vet du det? Vem? Agnima? Agnima Shard. Jag vet inte fan. I have seen how this war ends. Säljer det aset. Lax att sälja. Fan vad divs min jävla... Min Viper gör. De baitar mig att ta en Viper så jag får ingen med sig. Vad jävla bait. Jag dör på min ovnknut. The wild spirits. Gamla Lurus. Hmm.
Fuck, kan inte flytta plats. Jävla sidan. Jag får min söp så här. Satan, ett rött item, 6 stjärn. Lord's Ring. Creates 2 illusions. Varför kan jag inte... Satan, vilken jävla shop. Fuck, jag har ingen bra gubbe för det itemet dock. Jag suger. Testa det bara för att. Varför kan jag inte lägga något? Fan, är det för fel? Jag har 3 att jag inte kan lägga på någon. What the fuck? Kan man bara ha ett visst antal item? Nej. Han kunde ta emot mig. What the fuck? Jävlar, min Ursa gjorde 10 000 dings. Kör ju nu alltså. Jävla tinker. Köpte jag den för den är ljuslös. Jänker! Fan, du är brutal. Rip, I guess. Jag är väck, tydligen.
3 av 5 different summoner items. I don't understand. Vad händer om jag gör så här? One year subscription. Prova att göra så. Och se vad som händer. Du kanske blir bankad på grund av det. Nu har jag ju två jävla... Nej, different summoner items är det ju, fan. Jävla. Du bankar mig. Jag vet inte vad det finns, eller fantom items. Men du sa det. Jävla tänkare. Slänger ut massa boots. Är de break igår? Hyfsat nice. Ingen B-skärm, man. Därför. Jag har ju satt ner. Skit. Vad fan lade jag det itemet som ska vara på här? Jag hittade inte vad jag försvann. Dra en chill. Ja, nu har jag items. Nu ska ju Roshan framkallas, det måste han göra. Annars vet du fan alltså. Jävlar alltså.
Vad är en bra kött? Fyrpåse. Om man har olika items att få en sån. Top 3. Det står equipping total och 3 av 5 different summoner items. 3 av 5, jag har ju 3. Nej, det är creates illusion, det kan man inte räkna som summoner item. Jag vet inte hur summoner item ser ut. Gamla mjöl nere, så han måste vi ha. Gamla mjöl. Han har inte bytt ut det. Jävla medusa. Vad är det för? Gamla medusa. Tio fucking jula.